sagt. Det var en lång kväll. Vi vann faktiskt borta mot Värnamo. Jag bodde i Hammarbyhöjden i 23 år. Jag flyttade till Vasastan. Det var en jävla Vasastans bajer. Men vi är några stycken där. Och jag var i mataffären för några veckor sedan och skulle handla lite... Ja, vad handlar man som Hammarbyhöjare? En limpa som man kan sila t-spriten genom. I alla fall, vem träffar jag i grönsaksdisken? Greg Beerhalter. Jag blir 7 år gammal. Jag är en väldigt balanserad person och väldigt lugn och sensad. Och vet ni vad jag gör? Jag får en sån här överslagshandling. Vi var inte ensamma kan jag säga på mataffären. Och i grönsaksdisken går jag ner på knä. Han undrar vad fan jag håller på med. Jag säger bara thank you. Gå vidare. Vad fan ska man göra? Det han gör på sitt jobb avgör hur jag mår i min vardag. Nu har Ola stämt sin spela här. Så pratade vi om att jag är uppväxt på Söderstadion. Min pappa tog mig 1976 var det. Det var en match mot Örebro sportklubb. Och Hammarby vann. Jag hade inget med saker att göra. För redan som 5-åring hade jag fått en Hammarby direkt i 5-årspresent. Då bodde jag Älta, uppväxt i Älta. Sen flyttade jag till Tumba i alla fall. Skitsamma. Jag fick en direkt och sen så åkte vi till Söderstadion och såg Hammarby Örebro sportklubb. Och efter det så har vi börjat gå på Hammarbys matcher. Så jag har varit på i stort sett alla hemmamatcher sedan juni 1976. Och jag är inte ensam här inom det. Jag vet inte det här. Men det innebär att hela mitt liv är delvis upplevt tillsammans med alla er på Söderstadion här borta. Jag fick frågan i höstas, i och med att det är sista säsongen på Söderstadion. Fast det har inte, jag vet inte, kanske blir något år till eller någonting. Teab har för övrigt som slogan pålitliga, men det vet jag inte. Skitsamma, jag har gärna kvar på Söderstadion igen och till. Och... fick frågan att skriva en låt inför Söderstadions sista år. Och det är den bästa frågan jag fått någonsin. Och den låten ska spela nu, den heter Platsen i mitt hjärta. Och samma dag som Kent släppte en singel och vi låg före Kent i 2 veckor. Tack för er! Tack så mycket! Pengarna går givetvis till Hammarby i det fallet också. Thank you.
Ставим в ряда. Лайк!